Tjena allesammans, det är kaptenen. Här är min Minecraft-äventyr. Jag har nu byggt en mur runt mitt lilla torn. Jag tänkte att det här ska bli som en fästning eller sånt. I alla fall en boning som är lätt kan föra. Filmade större delen av bygget och planeringen av muren. Men jag var ju så duktig att jag glömde ställa in en trap. Så jag spelade ljudet på mikrofonen. Ja, fantastiska jag. Lyckas igen. Men då slapp ni se när jag placerar ut kobolsten. Ja. Och jag har slut på kobolsten så jag måste gräva mer sånt. Jag tänkte att här inne skulle man kunna ha typ farmer, stall, allting. Här och murar är lätt att försvara från monster och det ser just nu väldigt fult ut. Men funktionaliteten går före snyggheten. Men jag kommer piffa till det lite senare. Så där har vi torn och där till torn. Det ska bli. Och här nere var hästen som jag fångade förra avsnittet. Jag får annars fortfarande ingen namn och fortfarande ingen namnskylt om honom heller. Så den tiden kommer nog också troligtvis expandera muren och göra det större. Om det behövs, men jag tror nog det kan behövas. Så ser ut med saplings. Trä behöver jag alltid. Trä är en viktig resurs. Det är det. Nu behöver vi kabelstånd. I mängder och jag tänkte att vi kunde gå ner och kolla lite i grottor, men jag har inga facklor. Då behöver jag koppel lägger vi undan. Saplings också. Ben och trä. Inte. Pinnar kan jag behöva för gaftentepet kan vara bra. Det här behövs inte. Pinnar, jag ska göra facklor. Kan jag ta sådär, kan jag göra lite mer pinnar. Så, kol ska vi ha. Så, facklor. Då är vi redo. Jag ska inte ligga där. Jag behöver nog inte det där heller. Och så sortera lite här, annars blir det bara dåligt. Sådär. Nej, sådär ja. Nu är jag redo för att utforska en eller annan grotta. Ska jag hitta någon utforskad? Outforskad för att missade att säga o. Jag tror det ska vara någon bortåt här. Jag för mig att jag inte kollar runt så mycket här. Så kan detta vara ett bra ställe. Om jag nu hittar en grotta. Där, vad är det där? Nej. Det var inget, bara så här genereras utan törton på. Det kan vara mycket sådana här områden omkring. Ja, damn det. Varför blir det så där? Ja, det är... kol. Det behöver jag inte riktigt, men... Alltid kul att plocka lite kol. Det är ju huvudsakligen kobbel som jag behöver. Ja, shit, det blir natt nu. Jag bör inte springa så långt bort från mitt hem heller. Jag har fortfarande inte orkat installera Race Minimap. Så, ja, det kommer. Jag har oftast lat när det gäller att installera mods. Varför lyser det där? Aha. Det var gräs som gick igenom blocken. Tyckte det var lite konstigt. Shit. Hör du en zombie? Fladdermus. Ta lite kobolstånd också. Ja, där kommer ut en till. Zombie! Jag står där och hoppar. Nej, skelett också. Shit. Jag hoppar verkligen skelett. Speciellt på nära håll, de skjuter så fort. Och nu i grottor vill man inte vara stilla på samma punkter länge. Eller under en längre tid, för nu har de ändrats så att zombies, de dras till en inom en större radie. Var faktiskt ganska stor. Och shit, det här var ju inte mycket i grotta. Ja. Och det finns en viss chans att zombies kan spåna på andra zombies som är i den här viden. Vilket hände i något avsnitt tidigare där jag bekämpade zombies. Så jag sprang runt och runt mitt hus och försökte bli av med alla zombies. Men spånade nya på de här tiden. Så drogs det nya zombies i den här tiden. Hoppas det här är någon bra grotta. Nej, det var ju inte ens en grotta. En liten tunnel bara. Ja, det här vart ju läckad grottutforskning. Vi går och sover istället. Det är allt som rör det, va? Gå och sova lite. Höpp. Jag kom på att jag har ju varit inne i Nether, men jag har knappt kollat runt där. Så det skulle jag kunna göra. Men jag känns att jag vill fixa till lite här. Oj, shit. Ytan först. Ovan jord. Wow, vad med zombies? Men de kommer inte långt. Nej, gå inte in i vattnet. Försök ta mig era nobar. Och så bläckfiskar som meningslöst. Så att ingen zombie kommer hinna slå mig innan de dör. Kom igen. Nej! Oj, jag hade glömt bort att det är så att om zombies som brinner slår en så börjar man själv brinna. Det brukar jag faktiskt inte tänka på då. Det är inte varje dag man blir slagen av en zombie. Eller? Är det? Vem vet? Ja, fan, man hittar ju inga grottor här. Det var ju inte bästa. Så jag hittar grottor på. Här då. Kan det vara något här? Ingenting. Vet ni vad? Jag tror det här inte blir så långt avsnitt. Men det får duga. Så får jag väl skaffa mig cobblestone. För det blir inte kul att se mig gräva cobblestone. Det kan jag lova. Så ni får ha det så bra, så syns vi senare. Hej då.